Shalom, kära godingar. Nu är jag tillbaka i kameran, i bilden igen. Yes, det är fredag imorgon, det är torsdag idag. Så det har varit en upptagen dag, jag har haft massor av härliga grejer att göra. Men det har varit en fantastisk dag, verkligen en av de bästa dagarna hittills kanske. Det har varit en riktigt härlig dag. Och jag ska berätta varför. Vi har haft att göra hela dagen i alla fall. Jag vaknade väldigt tidigt. Gick upp och bad, gick faktiskt ut och satt i ett träd. Det var riktigt gött. Och talade med Gud på morgonen. Och det var en fantastisk början, en fantastisk start på dagen. Jag fick mycket motivation och energi. Och verkligen umf till att göra dagens sysslor och allt vad den här dagen innehöll. Så jag var i köksteamet idag och hjälpte till på frukosten först och främst och grejade och diskade och allt vad det hette. Och sen så hade vi två lektioner om apologetik. Alltså apologetik betyder att försvara eller att på något sätt svara på frågor eller försvara. En apologet försvarar en viss livsåskådning. Så vi hade apologetik, två lektioner, och det handlade om att dels ställa eller svara på rätt frågor på ett rätt sätt. Och vi gick igenom alla frågor som Jesus frågade andra och varför han frågade någonting. För han visste ju redan allting. Varför behövde han fråga en annan person till exempel när han frågade de som kom för att ta honom. Alltså när han var i Getsemane och så kom folk för att ta fast honom. Då frågade han dem, varför tar ni fast mig här och varför kommer ni med klubbor och grejer? Ni kunde lika gärna tagit mig i templet där jag har varit hos er typ varje dag. Men det var ju inte för att Jesus inte visste. Det var ju mer för deras skull och så vidare. Så vi gick igenom apologetik. Sen under den det var lite kul faktiskt, för under den andra delen av eller den andra lektionen om apologetik så kollade vi på en film eller en video om en kille som hade gjort en serie. Ja, han hade ställt sig i en hiss mitt i London och filmat och stod där liksom hela dagen och snackade med människor och gjorde en studie av det. Och det var intressant att se hur människor öppnade sig genom att bara den här personen gav av sin tid för att investera för att tala med andra människor. Så det är svårt att förklara på film, men jag tror YouTube-videon finns uppe på det som vi kollade på. Det är svårt att förklara, men det var väldigt, alltså man förstod kraften i att fråga någon eller att faktiskt nå ut till någon och tala med dem. Alltså bara spendera tid med folk som man kanske inte känner. Ja, kul grej. Hur visar vi kärlek? Ja, vi kan spendera tid med folk. Det är ett sätt att visa kärlek på. I vilket fall som helst, efter det så hade vi en lektion om världsreligioner, world religions. Och vi gick igenom hinduism faktiskt. Ja, det var intressant hur man på bästa sätt ska nå en hindu och vad de tror på överlag. Och att det ofta tenderar att vara mer en kultur snarare än en religion. Och vad de tror på och så vidare och var det kommer ifrån. Så det var intressant. Det viktigaste är ju att vi når personen som vi talar med. Och återigen, tid är väldigt bra att ge till människor, för vi har tid och vi kan ge det till andra. Och den tiden som du spenderar att kolla på det här videoklippet, den tiden kommer du aldrig få tillbaka igen. Så spendera din tid på rätt sätt och se till att använda din tid med värdighet och prioriteringar. Vidare så hade vi en fantastisk lång lektion med pastor Jonathan Dyke som handlade om
bön och specifikt tungotal. Han undervisade om tungotal och vad det handlar om. Att be i anden och be med förståndet och vad det innebär. Och gick igenom olika skriftställen och förklarade det på ett inlevelsefullt och fantastiskt sätt. Och det var nog en av de bästa lektionerna hittills. Faktiskt en av de bästa. Det var en extremt bra och nyttig lektion. Och sen praktiserade vi det som han hade predikat. Genom att bara tala tala i tungor. Och tala på vårt eget språk. Tala till exempel i tungor först. Sen tala på svenska. Tala på engelska. Svenska spelar ingen roll. Tala i tungor. Så att man får det här att vi både talar med förståndet. Vi både ber med förståndet och ber med ord som inte förstår. Och på det sättet så blir det enklare att faktiskt interpret, alltså förstå tungotalet och på ett sätt översätta. Man översätter inte riktigt tungotal, man interpret. Jag vet inte hur man ska förklara det på svenska, men det är ju typ som en översättning. Att man får någonting i tungotal och sen så översätter man essensen av det i det språket man talar, till exempel svenska eller engelska eller vad du än talar. Om du lyssnar till detta så borde du tala svenska. Så det var en riktigt inlevelsefull och fantastisk lektion. Vi stod i en cirkel mot slutet och bara tog emot av den helige ande ord från honom. Och vi talade i tungor, vi talade på vårt eget modersmål, språk. Och sedan också sjöng vi i anden och sjöng i tungor. Och plötsligt så, pastor Jonathan bara stoppade oss och sa till oss att skriva ner det första som kommer till to your mind, eller det första du tänker på. Det var mäktigt, för det var av anden. Det var ingenting som jag skulle kommit på bara sådär. Så det var, jag tror alla upplevde det som en fantastisk lektion. Men jag ska inte fortsätta bara babbla på om det. Det var fantastiskt, det var bra. Du borde komma hit, välkommen. Nej, jag ska inte tvinga någon, för det är Herren som ska kalla dig, inte jag. Vidare så hade vi lunch. Jag hjälpte ju till i köket då också. Och det var god soppa idag. Amen. Amen. Sen efter det så hade vi work party, alltså vi städade. Jag städade kontoren, deras kontor, alltså de som jobbar på bygget. Och fick snacka, ha riktigt goda konversationer med några av gänget som jobbar här. Ett par av ledarna i kyrkan. Fantastiska människor verkligen, som jag älskar av hela mitt hjärta. Alltså det är helt otroligt fantastiskt ledarskap här. Vidare så, det var kul. En kul grej var att direkt, alltså vid fyra ungefär, så sa ett gäng att de skulle gå ut i skogen. För jag mötte dem i entrén. Och då sa jag, jag har typ lite grejer kvar att göra, så jag följer inte med. Och sen så gjorde jag klart de grejerna, och 15 minuter senare eller så, så tänkte jag, jag kanske kan cykla ifatt dem. Men jag visste inte var de hade gått. De sa bara till skogen, och det finns några olika skogar här omkring. Och de skogarna som det är, alltså, de är inte jättesmå, men de är inte jättestora heller. Så det är ganska låg sannolikhet att man hittar folk bara sådär. Men i alla fall, jag cyklade mot den skogen som jag trodde att de var i. Den som vi har varit i mest. Och sen så körde jag in på en väg. Tänkte, eller typ kände att jag skulle tänkte åka till vänster, så jag gjorde det. Och sen åkte jag till höger i slutet av den vägen. Och så plötsligt så hittade jag dem helt utan förvarning. Och det var nog den snyggaste entrén idag. Väldigt proffsigt på cykel, min nya mountainbike. Och så sjöng lovsång i skogen, och så plötsligt hittade jag mina goda vänner.
Ja, det var kul i alla fall. Sen dess så har jag varit på i kökspersonalen igen. Och diskat och grejat och tjoho. Efter det så chillade vi i uppehållsrummet. Tog det lugnt, tog det chill. Fantastisk dag. Avslutade nu faktiskt med lite lovsång. Min mentor körde spontan lovsång. Jag och en till var i kökssalen då. Så det var riktigt nice. Fantastiskt sätt att avsluta dagen på. Så välkommen till en vanlig dag, en fullspäckad dag på college. Ja, det är det som jag har att dela med mig av idag. Hoppas du lever i Guds välsignelse, lever nära Herren, för att relationen till honom lovar evig frälsning. Så tack för att du lyssnade. Hoppas du har det bra. Jag har det fantastiskt här på Bibelskolan. Gud välsigna dig.